jag såg nu att fokuset i den här videon är lite till och från på grund av att det var första gången jag filmade med kameran. Men håll ut, det kommer inte vara så i följande vloggar och jag hoppas att det inte stör dig allt för mycket. Jag har ingen aning hur jag ska stå för att ni ska kunna se mig. Men hej och god morgon. Idag är det den 3 juni och jag ska filma in en vlogg. Eller min första idé var ju att jag bara skulle filma en resevlogg här nu i början. Men det var ganska många av mina kompisar som ville att jag skulle filma in bara vanliga dagar också. Jag tänkte spela in en video idag. Idag ska jag på bröllop. Så nu svänger jag på det. Men nu ska jag svänga mig. Sådär, jag och mamma ska åka in till stan och köpa ett par skor jag vill ha. Som jag behöver typ. Jag har på mig en röd hoodie och ett par skinnbyxor. Så nu åker vi. Vi ska åka jättesnart, så vi har ganska bråttom. Klockan är 12:02 och vi skulle åka till 12. Men jag tänkte visa en bikini som jag fick hem i morse. Alltså jag är kär. Alltså den är så fin. Så ful kommer den ifrån. Den går typ så 100 spännande och skitbillig. Och den har världens bästa kvalitet och den har skitsnabb frakt. Jag fick den efter typ 2 veckor och den är ändå från så här USA typ. Jag vet inte varför filmar jag där. Ja. Men jag rekommenderar verkligen den för alla som vill ha en bra bikini för inte så här så mycket pengar. Och det där kostar ingenting typ. Så, och jag väntar en till bikini och sen så köpte jag de här glasögonen. Men jag märkte nu att det är fake Prada. Wow. Men vi får bara låtsas som att det inte är det. Jag har på mig detta. Svarta strumpor. Svarta mjukis bootcut. En gul tjocktröja fast den är t-shirt. Och sen en velvet jacket. Men jag ska hitta på mig detta sen. Tjo, jag ska på den. Wow. Och detta ska Mia på sig på bröllopet. Det här har jag valt ut väldigt noga. Ja, bra. Det här är mina finaste kläder. Ja, jag ser det. Nu ska vi väl få åka. Så, let's go. Got some Dunkin'. Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Down to my hands, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. I push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Nu är vi här nere. Alltså det är jättefint här. Vi har ätit förrätt och varmrätt. Och jag är ännu mer kär i mina skor nu. Nu är det i alla fall dags för efterrätt tror jag. Ganska snart. Min kamera typ har dött och har följt med minne. Så jag vill ha en visera sådär. Och min syrra heter Myan Sen och står right there. Och nej, hon har inte på sig de kläderna jag visade förut, utan hon har en fin klänning. Ses nu svärt efterrätt. Hej med! Klockan är jättesent, den är typ 12. Okej, det är inte jättesent, men jag ska upp 6:30 imorgon. Så jag måste verkligen gå och lägga mig in nu. Jag har haft en jättebra dag och jag hoppas att vloggen blir bra. Jag äter godis. Så att jag inte somnar igen. Jättebra. Vi syns i nästa vlogg.